Helvete, Björn kraschar i grinden, stör de andra. Oskar utnyttjar situationen. Hoppas stort in i första kurvan. Rasmus Nordqvist är med bra. Gabriel är med bra. Björn är med bra. Oskar och Rasmus har egen liten fight där. Det är fika på Oskar. Ginn är faktiskt lite bort där. Det tycker jag i alla fall. Nyck och hoppar efter puppen i framgivet där neråt. Rasmus är supersnabb. Gabriel, det ser bra ut som Björn. Fan på hjulen hela tiden här. Mycket bra taktiken. Mycket kört.